Jag hatar honom. Men det här var typ, det här hatar jag verkligen. Första halvan är liksom... Första halvan, för då spelar man med Submarine och det är tråkigt som PSP. Faktiskt. Men andra halvan är faktiskt jävligt kul. Vill du säga det? Jag älskar den här banan. Alltså, inte Submarine. Inte Submarine. Superlativ. Måste vara superlativ. Hatar den, jag älskar den. Ja. Det går inte att säga något annat. Nej, det var antingen eller annan. Ja. Fan vad hatar jag den. Det är sämst med dåliga. De som gjorde den är dåliga på matte. Allt. Ja, jag fick det. Jag avslutade det. Vänta, mina värden är det. Jag ska ta det. Crash is a... Frågan. Man ska göra något på svenska nu. Jag ser inte vad det är. Men källor nu är tjejer. Producerar. Vad har du fått? Det är yes, nu kommer en rolig bok om mig. Så jag kan inte dö. Vänta, så jag kan inte dö, det är roligt. Vad fan, jag hatar det här. Svårt, samma period nu. Ja. Det är något som är riktigt snabbt. Vill du ha något imorgon, Johan? Vad mysigt. Jag kan också vara med och laga något. Det finns ju kul i köttgryta tillbaka som spelar med sig. Den har ryckt med sig. Du är inte sedan inte vilken att själva. Jag får inte ihåg vad det var. Jag får inte ihåg vad det var för grejer på förra banan eller förra världen. Du kan få typ en specialgrej för i världen. Jag vet inte vad det var en sån var. Jävlar, det går rätt in i min tur. Så är det. För att vi har all kraft på teknologin. Shell & Company. Oh yeah. Jula också. Det är Jula. Jula och Shell & Company. Jag tror att det kan vara stabilare frihet här med att titta på internet, ja. Och så internet sedan. Du får gärna koppla det ifall du vill, Mattias. Vi kan göra det kanske till nästa spel, ja.
Den ska spännas där. Du? Mario Kart? Nice. Mario Kart super. Och den här bossen är så jävla svår. Shit vad svår den är. Man tänkte köra på någon varm. Den här bossen är skitsvår faktiskt. Det är svårt. Det är faktiskt det svåraste bossen i spelet. Det sa de förr på också. Ja, men de är svåra. Varenda boss. Nej. Fjärde bossen är ganska lätt. Ganska, okej. Den är lätt. Du sagt lättast. Men den är lättast av de här bossarna. Lättast. Den lättaste bossen någonsin har sett på. Den lättare än bak i Final Fantasy 9. Är det Kristoffer? Aldrig spelat. Undrar vilket land det är. Laponia. Ha? Jag undrar vilket land Sverige heter. Nej. Vad gjorde han skriva? Det var stort. Han sitter skylken, du. Det är svårt alltså faktiskt. Ja, det här är jag. Skitsvår. Ja, det är alltid att det är svårt. Ja, jag vet vad jag tycker. Det är det som är typ oregelbunden höjd på... Du kanske fattar att jag tycker det är svårt. Ganska känd. Bara för att det är halvkänd så. Ja, inte halvkänd. Ja. De är väldigt skit. Jag har hört det förut. Vissa vet inte vilka det är, man har tur. Kanske någon har hört talas. Förresten, Johan. Vi tipsar från chatten. Vadå? Så jag visade det. Du ska inte träffa sådana. Den är faktiskt skitsvår den alltså. Den är svår. Kul. Men förra gången jag körde så förlorade jag tror jag förlorade 18 extra liv eller typ. Nu förlorade jag bara 4 stycken. Så det gick ju bra. Fint. Du har spelat i 50 minuter nu. Du lodat lite. Håller du schemat? Vad sa du? Håller du tiden du har satt? Jag satt 2,5 timme. Jag har klarat 2/5. Så ligger ju teamet före då ungefär. Om vi räknar med att det tar lite gång till med alla. Men det gör vi inte, förstås. Jag körde i Lillesetten. Vet inte, jag har inte tagit hand. Har han kört? Ja, Mattias. Hur tror jag kom hit förra gången? Han jobbade ju. Alltså när vi spelade Final Fantasy. Nej, då var han åkte iväg och köpte pizza och han skjutte sin Volvo. Yeah.
det är säkert. De som är säkra är de som spelar på marginalen. Åh nej, det här känns inte så jäkla jobbigt. De där grejerna som gör att de är så snabbare än en själv. Så är det lätt att... Ljud. Mm. Oh, där. Men det var svåra de här jävlarna. Det var bara springa på. Men han tog en... Nej, jag vill ta det i munnen, jag vill ta det i munnen, jag vill ta det i röven sen. Vi banar att ha det där. Du tycker på ansiktet i kameran nu, Elias. Nej, jag tycker inte. Ett pack med julmust tagit. Vårt håll på till slut. Vad säger de nu, Joakim? Eller Elias äntligen har sin profet. Profet, I can't be to do whatever you want to do. Det är det. Måste trycka upp ansiktet i kameran där. Elias, tjena. Nej, väldigt bakom så det är konstigt. Sen där. Och jag drar nu såg ingenting. Tjena, tjena. Men nu tjejer ni. Ja, det blir fint. Det är lite kul att han gör det. Det är för att precis som jag säger ganska mycket. Riktigt såhär crash med liksom stora farliga tider. Hon är lite spättande fiskar liksom. Det måste vara realistiskt. Han kör liksom en stor lilla bratt. Det är såhär tungt liksom. Man har inget kök och fötter då. Hör du, det finns en bil med eget kök och jag får ta sparkcykel och sådär. Ja, liksom varför går de rätt ut i gatan när det kommer tsunami? Mm. Mm. Det är så. Ja, så det är tsunami gick igenom dörren. Ja, vi ringde inte. Ja, det var det så dumma som gick ut utanför dörren. De ville bada. Åh, tsunami, nu vill jag bada. Så bara... Säger de?